Har du någonsin fått frågan, hur mår du? Och av ren reflex, oavsett hur du egentligen mår, svara att jag mår bra. Det har jag. Vi lever i ett samhälle där normen säger att vi ska må på ett visst sätt. Vi ska må bra. Skam och skuldkänslor hindrar människor med psykisk ohälsa från att söka hjälp, arbeta och vara sociala. Och psykisk ohälsa är fortfarande ett väldigt tabubelagt ämne. Självstigmatisering är när en person som mår eller har mått dåligt tar åt sig av de fördomar som finns i samhället kring psykisk ohälsa. Det leder i sin tur till att man får för sig att psykisk ohälsa är någonting skamfullt och någonting som bör hållas hemligt. Jag har hört kändisar som har pratat om hur de har upplevt självstigmatisering. Jag har vänner som har gjort det och jag har själv gjort det. Den sociala skammen som finns kring psykisk ohälsa leder till att många skäms över att de mår dåligt. Och den skammen leder i många fall till att man inte vågar söka hjälp och mår ännu sämre. Jag gick i sexan, jag var 12 år gammal och jag mådde inte alls bra. Jag hade aldrig varit med om att någon i min närhet mådde dåligt. Det var ingenting som jag hade uppfattat i alla fall. Jag visste inte hur jag skulle hantera det jag kände. Och jag visste inte vem jag skulle vända mig till. Jag får svårt att andas. Deras blickar har regn i kroppen. Är det något fel? Hjärtat jag känner mig psykiskt. Jag blir yrskakad och jag kan inte tänka klart. Jag mår dåligt, dåligt, jag känner dåligt. Ingenting. Jag känner mig så jävla patetisk. Jag valde inte att må dåligt. I 3 år höll jag tyst om att jag mådde dåligt. 2015, när jag gick i nian, det var första gången jag sökte hjälp. Jag mejlade till en kurator på ungdomsmottagningen och fick en tid bokad 2 veckor framåt. Och jag kommer ihåg att jag velade om det i 2 veckor. Och dagen innan så vågade jag berätta för min mamma att jag skulle dit. Den sociala skammen som finns kring psykisk ohälsa hade fäst sig på mig. En 12-åring ska inte behöva skämmas över att henne mår dåligt. Men det gjorde jag.